Med den sjätte flottans ankomst i Svarta havet så håller ryssarna just nu på att försöka med att spärra Georgien havsvägen så att eventuella nya förstärkningar kommer vara tvungen att kämpa sig förbi dem. Visserligen en bra plan, men den har inte riktigt tagit en sak i beaktande. Nämligen det faktum att våra AJS-37 Viggen har tillgång till robot 15. Det här kommer dock kräva lite intressant arbete från vår sida. Vi kommer flyga till en punkt utanför kusten där vi kommer hålla tills dess att vi får orden att pusha. När vi väl har fått den orden så kommer vi att flyga till avsett punkt för att fälla våra robotar mot fiendens örlogsfartyg. Viktigt är att våra robotar anländer vid exakt tidpunkt. Och som tur är så går det faktiskt att programmera robot 15 till att göra det. Så därför kommer det bli bland det första vi gör på marken. Robotarna kommer även att navigera självständigt för att undvika att bekämpas av de ryska fartygen. Förhoppningsvis så kommer ryssarna förlora väldigt många fartyg och fortsatta operationer kommer att bli betydligt enklare. Vi kommer att förvänta oss många motåtgärder från fienden, framför allt från fartygens luftvärn. Hiskeligt väder, det är det bäst att vi helt enkelt fäller ner huven så fort som möjligt och påbörjar uppstart. Så där då behöver vi inte oroa oss mer för regnet i alla fall. Då behöver vi bara vänta på att systemen ska starta upp. Rearming complete. Verkar som tornadoplanen är på väg. Gott. Då laddar vi in datan från kassetten. Och sedan så ska vi programmera in måltiden för roboten, vilket kommer bli så där lagom knepigt att göra. 07 1 3 00. Sen så BX och B8. Så där och sen tillbaka till Rofflola ut. Då har vi satt robotens time on target till det avsedda numret. Vi kan ju vänta på att de andra planen startar först. Så behöver åtminstone inte vi trängas på startbanan. Jag menar, det är inte så att vi har bråttom någonstans. Vi går över till paketkanalen nummer 1 och förbereder oss för att dra iväg.
Vi rullar. GTS. Lite trafikstockning här, men det blir lätt så när så många plan ska upp i luften. Det är lite som att vara en travhäst när man väntar på att bara komma iväg med loppet. Men snart kommer vi att vara uppe i luften, så inga problem på den punkten i alla fall. Redo. Vi sänker stolen. Slår över till läge navigation. Och zon 3. Springfield 2, airborne. Gott. Roterar. Ställ upp. Går ner till zon 3 och styr mot brytpunkt 1. Korrigera. Vi kör max släkt. Eller vi behåller zon 1 i kurvan. Och sen så kör vi max släkt. Det är också viktigt att komma ihåg att vi inte bör starta vår egen radar eller någonting annat som kan sända ut signaler som fienden kan låsa på. Det kommer bli synnerligen knepigt, men förhoppningsvis kommer flygningen över land att fungera bra. Och sen så kommer vi flygningen över vattnet att fungera bra fram till dess att de börjar skjuta på oss med luftvärn givetvis. Kriterias rejoin 2. Stingray to Strikers. The Russian tanker was last seen in the area of Sochi. Radar emissions indicate the Slava is active. Stay as low as possible. Other than a few contacts believed to be helicopters, picture clean. Maintain radio silence after push time. Uppfattar Stingray radiotyst efter push. Jag hoppas de inte tänker ropa ut de kontakterna hela jävla flighten. Right, det är vår
besked att påbörja push mot brytpunkt 2. Fällning kommer ske vid brytpunkt 3. Vi går zon 1 mot vattenytan. Uppfattas. Får vi bara hoppas att störningen är tillräckligt. Vi börjar plana ut. 100 meter får räcka för den här gången. Det verkar som vädret är lite lättare här över havet. Vi stiger lite. 80. Ser bra ut. Vi är nollad till brytpunkt 2. Jag tror vi ligger lite före i schemat så vi går ner till max släkt. Redo för sväng mot brytpunkt 3. Brytpunkt 3 är 30 km bort och blir då fällpunkten för våra robotar. Robotarna tar själva hand om time on target, så vi behöver inte bekymra oss på den punkten. Vi glömde att jag inte var på rätt kanal. Gott så. Jag tror vi ligger lite för högt. Vi får ta ner oss lite på däcket. Det är värt att komma ihåg att brytpunkt 3 är alltså vår fällpunkt, inte den punkt där vi... Springfield 2, in from the east, engaging ship at bullseye 294-490. Vi är alla medvetna om att det finns kontakter i den riktningen. Gruppen har avfyrat lite tidigt. Vi väntar tills vi är vid brytpunkt 3 innan vi avlossar robotar. Bra, men om ni är klara då kan ni fan med sticka hem. Det är då. Vi stiger lite. Shooter, Bruiser, times 2! Vi sticker hemåt. Det viktigaste uppdraget vi har nu är att ta oss bort från området och se till att de inte skjuter ner oss på vägen ut. Striker Stingray. We have reports of massive detonations at sea. Seems you hit something real big out there. Colkey, Springfield 1-1, inbound. Springfield 1-1, Colkey, fly heading 08748. QFE,
Utmärkt, det ordnar vi. Vi saktar ner något. Och vi borde ha startbanan rakt framför oss snart nog. Det där är kullen som vi har flugit över de senaste uppdragen. Så flygbasen borde ligga lite mer till höger i sådana fall. Så vidare det inte finns flera kullar och vi blir bambuslade här. Sikten är ju inte heller den bästa med tanke på regnet och molnen. Jag tror att vi behöver navigera lite. Vänta där borta tycker jag. Nej, det var rök från skorstenar. Där borta har vi Senaki. Jag ser dem. Vi justerar kursen och går raka vägen in. Vi följer ner vårt ställ. Kriterias, vi landar bana 9, vind 173 meter per sekund. Undrar vad det är som har låst upp oss. Någonting är det i alla fall. Sådär, jag tycker inte riktigt vi behöver höra det där. Alltså det låter som det där tjutet man får höra hos en öronläkare när de testar om hörseln funkar. Bara det att om jag tvingas lyssna på det där mycket längre till så kommer min hörsel inte att funka. Reversator hade vi tydligen glömt. Men det är lätt åtgärdat. Aningen avslappnad landning där alltså. Utmärkt, då ser vi helt enkelt till att taxa tillbaka. Och så kommer det bli mig ett sant nöje att invänta resultaten från vem som har sänkt vad. För det kommer sannoliken bli intressant, även om ett anfall i den här storleksordningen nog snarare får anses vara lite av en gruppinsats. Sen så måste jag också erkänna att med tanke på att klockan har passerat snart, eller börjar närma sig 7:30, så lite varm frukost vore fan men inte fel. Vi har flugit i natt och sen så flög vi nu i morse och varm frukost skadar inte. Tornet säger åt mästaren att vi vill ha varm frukost om de inte redan fixat det. Det sägs att det främsta tecknet på det perfekta uppdraget är att det är tråkigt. Jag vet inte riktigt om det stämmer att det här uppdraget var tråkigt. Jag hade inte tråkigt, jag tyckte det var lite för spännande där med tanke på att fiendens luftvärn spårade oss och allt möjligt. Men vårt gruppanfall mot fiendens fartygsgrupp visade sig vara mycket effektiv. Springfield 2 fick ju jobbet att anfalla lite längre upp med kusten. Och enda problemet som jag ser det är väl att vi alla var på pushpunkten lite för tidigt. Det kändes mycket väl som att
man hade kunnat pusha betydligt tidigare än vad som skedde. Nu var vi där 06:50 och det blev egentligen bara att hålla ett holding pattern fram tills dess att vi skulle pusha mot fiendens position. Det ser också ut som det var några close calls där, men som tur är skedde inga mid-air collisions på den punkten i alla fall. Så push-ordern kom och den var väntad och vi flyger då ut raka vägen ut mot havs för att sammanstråla med de amerikanska fartygen som finns här. Som ni ser så är den ryska styrkans klara avsikt att spärra vägen. Och det skulle bli en rätt jämn fight de emellan då. Samtidigt så har vi också sett fientlig spaning i form av en KA-20. Vid brytpunkt 2 så svänger vi in och styr mot brytpunkt 3 för att avlossa våra robotar. Jag detacherade mina rotemän så att de fick fälla efter eget huvud, vilket visade sig fungera bra, och i slutändan så fälldes våra robotar som en samlad grupp. Vi kan faktiskt ta och följa robotarna in mot målen. Fiendens främsta fartyg var en kryssare av Moskva-klass som också hade det främsta luftvärnshotet. Som ni ser så lyckades vi svänga undan innan det värsta luftvärnshotet drabbade oss, så att säga. Mina robotar, får vi se vart de gick, för jag vet inte det. Och det verkar som att KA-27an där i dessutom är ur position och kan inte se vart robotarna är på väg. Och dessutom svänger han bort så han kan inte heller rapportera att nästa våg med robotar är på väg. Verkar som mina två robot 15 beslöt sig för att gå mot en albatross. Målet förstört. Resten av robotarna från min grupp går mot en annan albatross. Där har vi den. Målet sänkt. Verkar som det bara krävdes en robot 15 för att sänka en albatross. Lite synd att båda mina robotar då gick på samma mål. En krivak blev också förstörd. Och det verkar också som att en krivak som eskorterar Moskva-kryssaren då sänktes. Så väldigt bra sorti för våra fartyg, eller för våra robotar. Fienden har tagit avsvärda förluster i fartyg. Sedan så har vi albatrossen här som också tar förluster i form av som tar förlust av två robotar. Och sen så har vi då de ytterligare robotarna. Några av Springfield 2s robotar missade. Ytterligare några robotar verkar gå mot Moskva-klasskryssaren och träffar då den. Vilket gör att de tre transportfartygen i princip är ensamma tillsammans med en Albatross-fregatt och den skadade Moskva-kryssaren. Eftersom vi tydligen har uppfattat stora explosioner ute till havs så är det också möjligt att Moskva-kryssaren har blivit förstörd. Men detta kan inte bekräftas. Allt som allt, väldigt effektivt uppdrag där den större delen av den ryska flottstyrkan helt enkelt tog för allvarliga förluster för att kunna vara ett hot på det öppna havet.